Välkomna till det här seminariet från ABF-huset i Stockholm om Belarus och den fortsatta vägen till frihet. Många slogs säkert av häpnad och blev glada över den utveckling som var i höstas i Belarus när människor inte tolererade ännu ett fuskval där landets diktator Alexander Lukasjenko lät sig väljas om till ännu 5 år på presidentposten. Han har suttit sedan 1994. Många belaruser vill ha en annan framtid än den Lukasjenko inte lyckas leverera. Nu har det gått ett drygt halvår sedan valet. Höstens protester har inte varit lika synliga på senare tid. Inför frihetsdagen heter det här seminariet. På torsdag är det drygt 100 år sedan 1918 års belarusiska republik utropades. 25 mars. Det är en traditionell protestdag för den belarusiska oppositionen. Och nu när våren börjar komma och vi har en sån dag i antågande så kanske vi får se början till en ny våg i den belarusiska våren. Med mig här från studion i ABF-huset har jag Martin Uggla från Östgruppen för demokrati och mänskliga rättigheter. Dmitri Wasserman från föreningen Sveriges belarusier. Och Lana Willebrand från Union to Union som arbetar med fackligt bistånd och fackliga frågor utomlands. Och vi ska diskutera det här ämnet om en liten stund. Men först har vi på länk 2 gäster från utlandet. Vi har Volha Kavalkova från den belarusiska oppositionens samordningsråd. Det råd som utsågs i höstas av den förmodade valvinnaren Svetlana Tichanovskaya. Vi har också Harry Hummel från Nederländerna. Harry Hummel från den nederländska Helsingforskommittén och från Civic Solidarity Platform, en internationell NGO-plattform som arbetar med demokratifrågor och som har varit engagerad för Belarus sak, inte minst nu under hösten. Och vi ska börja med våra gäster på distans. So I will switch to English for a short while. And welcome Harry Hummel from the Netherlands and the Civic Solidarity Platform. Welcome, Harry. Thank you. Yep, I did. Good evening. You've been very active in the your organization, the Civic Solidarity Platform, has been active and pushing for a more firm response from Europe's side. And not least through the OSCE. Could you tell us something more about that? Yes. I will tell a little bit about the Civic Solidarity Platform. This is a network of human rights NGOs that come from what we call the OSCE region, and that also sees itself in the tradition of the old Helsinki civil society movement that started in 1976 with the creation of the Moscow Helsinki group. So what we do is provide mutual assistance among the member groups. So if something, a human rights crisis happens in one of the countries, then we try to attract international attention to that crisis. And we sometimes also send observation missions to, look at that particular situation and report about it internationally. We, much of the place or the place where we most try to draw attention to the particular issues is the OSCE, the follow-up organization of the Helsinki process. I think we are probably the biggest network of human rights NGOs that particularly works on the OSCE. We issued already on the day on the 10th of August, right after the elections, when it was clear that massive repression took place in Belarus, we issued a statement and asked for attention of OSCE participating states for the situation and for
you know, considering the use of the so-called Moscow mechanism of the OSCE, which is one of the procedures by which OSCE participating states can set in motion a process of attention for human rights abuses that it does not depend on consensus within the organization. Much of the decision making of the OSCE is by what they call consensus, meaning, you know, all the states have to agree, including in this, in the case of Belarus, also Belarus itself. The Moscow mechanism allows for a process where this is not necessary. So after, you know, a couple of weeks, or I think in the course of September, there were enough states, 10 states, well, in the end, it were 17 states that called for this Moscow mechanism to be employed. And a report was issued a couple of weeks later by Professor Benedek, who was the rapporteur chosen for the Moscow mechanism procedure. This is officially in the procedure also the state that is subject of the procedure can appoint a rapporteur. This was not done by the Belarusian regime. And so he issued this report on his own in the beginning of November. It was made public and discussed in OSCE bodies. And then again, we held a series of consultations among civil society organizations, both from Belarus, you know, members of the platform. There are, I think six Belarusian human rights NGOs are a member of the Civic Solidarity Platform. But we also involved organizations from outside the Civic Solidarity Platform, including several groups that are, you know, organized Belarusian diaspora. So we issued, as a result of that, an agenda for international support for a transition in Belarus. This, I put it in the chat, so you can look at the link and see this agenda, which is, you know, the basis of which we have continued working since then. There's a whole series of items. This includes more or less direct follow-up to the Moscow Mechanism report, which is about, you know, further documenting human rights abuses and also documenting them in such a way that possible future prosecution of perpetrators of human rights abuses becomes possible. But there is a whole series of other subjects there as well. Stimulating internal dialogue in Belarus. This is one of the functions that in theory, at least the OSCE could also perform. It is an organization that, you know, the core of the mandate is on security and preventing conflict. And obviously, you know, in the current situation, there is, you know, because the protesters have been peaceful and, well, violence has been used by the, on the side of the regime. So many people will not think about this in terms of an armed conflict, but in principle, the potential is there, and this would make it even more you know, important for the OSCE to take a mediating role. Now, this has not been, this role has not been developed until now because of the refusal from the Belarusian regime side to engage in any type of talks. So then if you look at this agenda, a whole series of things are there that are not so much in the mandate of the OSCE to look at. One is the imposition of sanctions as a measure of pressure on the regime. In the current situation, it is mostly the European Union who you know, imposes this type of sanctions.
there is some disappointment. Maybe Volia will also talk about this, about the you know, level of sanctions that the European Union has decided until now. There is a whole history also of, you know, imposition of sanctions by the European Union that goes back to, I think, 2006, when there were elections that were, where protests were suppressed, and again, 2010. And, you know, continuous discussion inside the European Union about the usefulness of these sanctions, with people arguing that there should be more sanctions to make them effective, and other people arguing that there should be, you know, the sanctions should be lifted in order to make engagement with the Belarusian regime more possible. In any case, the current situation is maybe difficult to compare with these earlier you know, events, because the level of, you know, popular mobilization in Belarusian society is, I think, incredibly higher now than it was in the past, which then also means that the number of people that have been hit by repression is much, much higher. But, you know, also the potential and, you know, the need for a credible way of dealing with and giving a role to the popular forces has become much bigger. So, in our you know, advocacy towards the European Union on this issue of sanctions, we I think very much try to coordinate with bodies of the, you know, Belarusian democratic forces. Now, this is then there is a whole series of recommendations in this agenda for support about support to Belarusian civil society. Again, this is you know, in contrast maybe to the situation that existed until August or until this year, where you had a number of, you know, political opposition parties that already existed for maybe 20 years or maybe even longer. And you had a number of human rights NGOs that also existed for that period, but that were quite limited and, you know, like isolated organizations. The situation of civil society in Belarus has changed dramatically, and there is a whole series of opportunities and needs that, you know, I think in the category of international support, and this is not maybe not mostly even financial, but it is you know, there is a lot of need for capacity development and for practical solidarity to be extended. And the practical solidarity then also applies to actions that we can do ourselves in you know, European Union or in general in you know, other countries outside Belarus. And this, there you start talking, for example, about support among sports people, support among cultural, in the cultural sector, support in the trade union sector. And, you know, I have seen in the Netherlands, you know, Belarusian diaspora starting to engage with the Eurovision Song Contest, for example, which will happen, you know, in Rotterdam in May. And, you know, with campaigning around the Belarusian entry in the Eurovision Song Contest, which you know, has kind of been rejected provisionally, at least by the organizers, because of the nature of the song that was proposed. So this is, but this is an example of the type of campaigning that can be done internationally. And I think that this is very important. You know, one example that we have done as Netherlands Helsinki Committee is writing
to the International Association of Prosecutors, which is kind of the international professional body of prosecutors who, where Belarus is also a member, the Belarusian Prosecution Service. So we have asked them to raise with the Belarusian membership in their association the question of the, you know, the professionality and the ethical acceptability of the, you know, performance of the, you know, whether they can remain as a member. And because we, you know, they may well choose in the end to keep them as a member because these, the Prosecutors Association, you know, China, Russia, and all these places are also member of the International Association of Prosecutors. So they don't keep their own standards very high. But still, we feel that, you know, Belarusian membership in these type of international bodies should be questioned, and people who belong to the regime machinery, that they should be, they should feel that there is a lot, you know, rejection of the way they operate. Well, you know, I see that there is this complex of like 3, 4, 5 areas through which we can work, in which everybody who, you know, is, you know, Western government, but also Western civil society in cooperation with Belarusian diaspora and in cooperation with, you know, people inside the country can play their own role. I'm a bit concerned, I'm a bit concerned about decreasing attention for the situation in Belarus, you know, in summer and then in autumn, everything was new and special, and discussions also in our own parliament in the Netherlands. But I see it has, you know, it drops in the agenda. You know, things happen in Russia, so people start looking at Russia, and you know, we need to find ways, and I think also Civic Solidarity Platform, for example, we need to start thinking about an update in our agenda and try to find tricks to get it back on the agenda of the OSCE at least. But there's also United Nations, Human Rights Council, there is European Union, where it is also kind of, you know, put lower on the agenda now, and we need to work to prevent this and to kind of, yeah, find ways to continue the interest. You're talking about lots of ways to influence Belarus and to push for democratization, renewed long time support to the civil society, bringing perpetrators of human rights violations to justice by international law, maybe Dutch law. I understand your country has laws that allow for international prosecution. And also pushing for more sanctions. I understand when you talk about a need for broader sanctions, you probably mean economic sanctions. Is that right? Yes. Yeah, I was... I would talk there about economic sanctions, you know, and then there is a whole series of ways in which you can raise the issue. I see that there is a lot of reluctance on the side of the European Union to really, you know, impose tough sanctions. I have seen that there are some international companies, in particular working, you know, potassium companies buy potassium from Belarus, that, you know, have raised the issue of the way in which the Belarusian side, in this case Belaruskali, you know, is dealing with strike committees. I know that, you know, in the Netherlands, some trade unionists, people who worked in the mines in our country in the past, you know, they were coal, this was coal, but some of the techniques and methods that the workers are using are the same. So we had
quite a lot of exchange of, you know, from trade unionists in the Netherlands with Belarusian Kali miners. So these people know each other, and you know, the most, maybe the most important company, state company for Lukashenko, the mining so they, company in Solihull. So he, one of these people, told me that there was a lot of interest in, you know, Belarus to create new branches of the trade union, because the trade union, you know, the independent union or unions, they had been reduced to just a couple of big companies where the power of the unionists was so big that they could not be fired, you know, like in this Belarus Kali and also in some of the petrochemical industries. You know, in most of the other sectors of society, the government and you know, the state-run companies, they have followed a policy of either, you know, firing people who were too vocal about their trade union, independent trade union membership, or, you know, offering people only part-time contracts. No, not part-time, not permanent, temporary contracts, so they could easily be, they don't need to be fired. Workers in Solihull are known for their strength in organization and their spirit. In last year, they were doubting whether they would start building up these new, you know, new branches of the union because of the danger. And but now, you know, I think they're a credible scenario for the coming period is that there will be like a prolonged stalemate between regime and the opposition. And I see the you know, optimistic initiatives and pronouncements coming from Tsikhanouskaya's office, and I think there are some very good ideas there in terms of, you know, how to mobilize and keep up the spirit among you know, Belarusian population. But I think there is a serious possibility that this will take a number of years, you know, before things change. Harry, it will be interesting to see what happens with this Moscow Mechanism report that was reported in fall. I mean, 20 years ago, the OSCE played a very active role in trying to push democracy, push Lukashenko towards democracy, and they had an office in Minsk which was quite active. So maybe we can see some renewed commitments from the OSCE after this report, perhaps. Let's hope for that. I think now it's time to thank you very much for your participation. Mm-hmm. And we will change to our other prominent guest from abroad. We have on link Volha Kavalkova, a member of the presidium of Svetlana Tikhanovskaya's Coordination Council, one of the leaders of the opposition Christian Democratic Party of Belarus. So, Volha, you are both part of the, if I may say so, old opposition and the new opposition. And you work closely to Svetlana Tikhanovskaya and the Coordination Council. You're part of it. Welcome, Volha. Okay, so I'm saying goodbye. All right. Okay. Thank you. Have a good evening. Have a good discussion. Volha, ska vi tolka? Ja. Välkommen. Vitaю вас. Ну, вы можете починать. Я буду перекладывать на шведскую. Волхас anförande kommer alltså att ske på belarusiska och tolkas till svenska. Волга, вы нас слышите? Да, я вас слышу. Я слышу, что вы мне представили. Мне даете слово, я так поняла, правильно? И вас будут переводить на шведский. Хорошо, отлично. Добрый вечер всем.
Я думаю, что, конечно, уже много было сказано о ситуации, которая есть в Беларуси. К сожалению, за эти 7 месяцев она никак не улучшилась. Väldigt mycket om situationen i Belarus under de senaste 7 månaderna har situationen inte förbättrats direkt. Более 1000 уголовных дел сейчас заведено на людей, которые защищают демократические ценности. Те приговоры, которые сейчас выносятся, они просто ужасны. Mer än 1000 rättsfall har öppnats mot personer som har deltagit i protesterna och de domar som nu utfärdas på löpande band är i många avseenden fruktansvärda. За последние несколько недель проводятся обыски и задержания и активистов. И вот на этой неделе был задержан, вчера был задержан один лидер социал-демократической партии Игорь Борисов. Det har förekommit husransakningar, gripanden. Och igår till exempel grep man ledaren för det socialdemokratiska partiet i Belarus, Игорь Борисов. Конечно же, сейчас мы, как и офис Светланы Тихановской, Координационный совет и другие политические лидеры сейчас совместно проводят кампанию на платформе «Голос» за голосование за переговоры, за диалог по регулированию кризиса, и уже около 700 тысяч белорусов поддержали диалог. Och tillsammans med i koordinationsrådet och med Svetlana Tichanovskajas stab och tillsammans med organisationen Golos som möjliggör det här så genomför vi just nu en omröstning där man kan kräva att regimen går med på dialog. Skolka och Galasavalje, ni ser 700 000. Hittills har över 700 000 hörsammat den här uppmaningen att delta i det här initiativet och kräva att regimen går med på förhandlingar. Ситуация в Беларуси усложняется еще и тем, что, конечно, в Беларуси нет права, которое было бы не нарушено со стороны власти, но еще и невозможностью работать даже в легальном, так называемом, поле. Ситуация комплицируется в том, что нет возможности сегодня работать лагligt, eftersom regimen på alla sätt hindrar människor från att åtnjuta sina rättigheter. Власть в Беларуси боится любой солидарности людей, любого объединения людей в какие-либо группы. Makthavarna är rädda för varje solidaritetsyttring och för varje mobilisering och motstånd eller protester på olika sätt. На прошлой неделе проводилось учредительное собрание студенческого профсоюза. 30 студентов и члены координационного совета, которые присутствовали на этом собрании, были задержаны. Förra veckan genomfördes ett konstituerande möte för en studentunion och 30 personer, 30 av dem som deltog där blev gripna i samband med det här. И это свидетельствует о том, что власть даже на легальные формы работы реагирует достаточно агрессивно. Och det här visar att regimen reagerar aggressivt även mot fullt lagliga försök eller legala försök att organisera sig. Att давить любую активность в регионах и в профессиональных сообществах, и, наверное, в ближайшие пару месяцев, я думаю, что репрессии будут продолжаться. Man försöker kväsa alla varje aktivitet inom civila samhället, inom fackföreningsrörelsen, och jag tror att det här kommer att fortsätta se ut så under den närmaste tiden framåt. Но все равно все демократические силы, координационный совет продолжают работать как раз-таки по направлению образовательному, по направлению структуризации гражданского общества, поддержки местных инициатив и профессиональных сообществ. Men demokratirörelsen, koordinerande rådet och demokratirörelsen i sin helhet fortsätter att arbeta med utbildningsinsatser, med att främja olika, stötta olika initiativ inom civilsamhället och inom fackföreningsrörelsen. Если говорить о 25 марта как акции и дни независимости, да, объявления Белорусской Народной Республики, то очевидно, что в этот день, если люди выйдут на улицу, то будут предприняты серьезные репрессии и задержания, думаю, со стороны органов власти, которые сейчас во всех городах практически уже мобилизованы. Om vi tittar framåt mot den 25 mars och frihetsdagen så kan vi vara säkra på att om människor går ut och manifesterar och demonstrerar så kommer de att mötas av en hård repression från regimens sida. Man mobiliserar för det här runt om i landet. Наверное, впервые как политик
политик, не разделяю призывы к тому, чтобы люди выходили на улицы городов 25 марта, поскольку считаю, что это небезопасно и подвергает их жизни опасности. Finns säkert de som tvekar på att gå ut inför att gå ut den 25 mars nu, för man inser att det kommer att vara förknippat med stora risker för repression och att man kan råka illa ut. Политическая ситуация в Беларуси будет развиваться достаточно, мне кажется, неожиданным путем, и массовые протесты или протесты людей будут вспыхивать стихийно. Те протесты, к которым мы будем готовы, к ним будет и готова и власть. Поэтому мне кажется, что как раз-таки протесты продолжатся, но они не будут запланированными. Jag tror att vi kommer att fortsätta att se protester på olika sätt. De kommer att blossa upp plötsligt och inte så som regimen förväntar sig. Och kanske inte i dem, inte så välplanerat utan mer spontant. Men vi kommer att se fortsatta protester runt om i landet. Надо сказать, что общество, протестный потенциал белорусского общества, он никак не уменьшился, он только увеличивается. Люди готовы выбирать другие, более безопасные формы протестов, кроме выходов на улицу, и готовы дальше бороться за свою свободу. Абсолютно никак не снизилась активность. Я vill hävda att protestviljan har inte minskat. Man väljer istället kanske andra, mindre riskabla sätt att uttrycka sitt missnöje och sin protest. Men det är minst lika många idag som är missnöjda och som protesterar som det har varit tidigare. Så den situationen har inte förändrats. Поскольку также усугубляется экономический кризис, он очень ощутим. Люди теряют работу, тысячи людей уезжают из Беларуси сегодня в поисках нормальной жизни. Vi ser också hur människor blir av med sitt jobb eller lämnar landet nu på grund av den repression som äger rum. Если говорить, конечно, еще о том, что вот уже сегодня говорили о том, чем может помочь международное сообщество, конечно же, это в первую очередь солидарность с Беларусью. Det som omvärlden kan göra just nu i första hand för att hjälpa oss, det är att visa solidaritet med det belarusiska folket. Хорошо, если в парламентах, национальных парламентах стран создаются группы по Беларуси и проводятся слушания по Беларуси, это, мне кажется, возвращает Беларусь в политическую повестку. Det är jättebra om man kan få upp Belarus på den politiska dagordningen genom att till exempel skapa grupper inom parlamentariska församlingar, arrangera olika former av hearings och andra aktiviteter som gör att Belarus uppmärksammas och finns kvar på den politiska dagordningen. Det är också попечительство eller шефство над политическими заключенными в Беларуси. Det är också viktigt att man uppmärksammar de politiska fångarna i Belarus och fortsätter engagera sig för dem. Вот я в чат скинула ссылку, это проект Политзекми по поддержке политических заключенных, где предлагаются простые действия, которые может сделать каждый во всем мире для того, чтобы поддержать политзаключенных в Беларуси. Det finns enkla konkreta förslag på hur man kan stötta de politiska fångarna i Belarus på olika sätt och på olika nivå. Jag delar gärna med mig av dem. Например, по пятницам мы все ходим в черном. Till exempel så går människor klädda i svart på fredagar. Также сегодня уже тоже говорили, что важно содействие медиации в организации диалога, поскольку сотни тысяч людей поддерживают мирное урегулирование ситуации в Беларуси, и здесь важно участие наших международных партнеров и ОБСЕ, и европейских стран, и всех, кто заинтересован. Det är också viktigt. Vi ser nu att hundratusentals människor stödjer vår uppmaning och vårt krav på dialog och på förhandlingar, och det är viktigt att få stöd för den linjen som vi driver från OSSE, från EU-länder för att trycka på regimen i den riktningen. Важно также, чтобы была реакция на репрессии в случае вынесения приговоров журналистов, в случае репрессий против профсоюзов, чтобы те сообщества профессиональные в других странах реагировали на такие репрессии и на события в Беларуси. Det är viktigt att omvärlden reagerar när journalister till exempel döms i politiskt motiverade rättegångar eller när fackföreningsrörelsen råkar illa ut. När kollegor från Belarus drabbas av orättfärdiga domar, så är det viktigt att deras yrkeskollegor runt om i världen också reagerar. Det är också resolution från organisationen. По различным вопросам, которые происходят в ситуации в Беларуси, это помощь в реабилитации репрессированным. Man kan anta resolutioner till stöd för det som för demokratirörelsen och också arbeta till stöd för rehabilitering av de som drabbas av repressionen. И, конечно же, это
Поддержка связи с Координационным советом, с политическими партиями демократическими, с негосударственными организациями, которым также нужна консультационная поддержка со стороны наших партнеров. Och det är också viktigt att ge ett politiskt stöd till den demokratiska oppositionen, till de organisationer inom civilsamhället som verkar för demokrati i Belarus. Att det kommer ett sådant stöd från omvärlden. И, конечно же, для нас важна защита от преследования, поскольку огромное количество политических активистов и Координационный совет сегодня подвергаются репрессиям. Вы знаете, что члены президиума и Мария Колесникова, и Максим Знак продолжают находиться в заключении. Почти всех членов Координационного совета уже второй раз вызывают на допросы в Следственный комитет. И я думаю, что вскоре начнется уголовное дело против Координационного совета, которое тоже нельзя оставлять без внимания. И я тоже прошу вашей поддержки информационной. Jag vill också be om stöd, inte minst informationsmässigt, till skydd mot de som drabbas av förföljelse just nu. Jag talar till exempel om det koordinerande rådet. Vi vet att Maria Kalesnikova, Maxim Snack ur presidiet sitter häktade och flera andra i presidiet har jagats ut ur landet och förföljts på olika sätt. Vi väntar oss nu att det kommer att väckas åtal mot det koordinerande rådet. Så det är väldigt viktigt att få ett stöd från omvärlden. Att man reagerar nu när den här förföljelsen äger rum. Если, конечно, говорить о более долгосрочной перспективе конца года, то в конце года в Беларуси должны состояться местные выборы. Это политический процесс, который точно состоится и к которому точно все демократические силы уже готовятся. И мне кажется, что если какие-то протестная активность будет происходить там более хаотично, то местные выборы точно произойдут, и нужно готовить людей и участвовать в них. Om man tittar lite mer långsiktigt mot slutet av året så kommer vi att ha lokalval i Belarus då, och det är mycket möjligt att det återigen blir läge för protester, och det är även viktigt att förbereda människor inför den situationen. Избирательный процесс наносит очень серьезный удар по режиму Лукашенко. För de som har deltagit i proteströrelsen nu, de har tagit emot ett väldigt hårt slag från den repressiva regimen, och det är viktigt att stötta dem inför kommande politiska utveckling. Видно, что такой быстрой победы, например, осенью не произошло. Но в системе произошли очень серьезные изменения. Очень огромное количество людей понимает внутри системы, что происходит. И сейчас и на будущее наша задача как раз-таки продолжать давление для того, чтобы эти переговоры состоялись, и готовить и укреплять гражданское общество, чтобы оно могло противостоять любым вызовам. Vi uppnådde inte en så snabb seger eller förändring som vi kanske hade hoppats i höstas, men vi hör och vi vet att många personer inifrån systemet har förändrat sig i sin syn på utvecklingen, och vad det handlar om nu är att fortsätta hålla uppe press och tryck för att försöka åstadkomma den förändring som måste ske. Det handlar om att stärka civilsamhället, om att stärka överhuvudtaget demokratirörelsen. Vizvom, v tom числе со стороны Российской Федерации, поскольку очевидно, что Владимир Путин тоже предлагает конституционную реформу, которая должна состояться якобы в конце года, но я думаю, что этот процесс будет скорее формальным, нежели несущим какие-либо изменения. Vi hör också att har hört att Vladimir Putin från Ryssland har också föreslår konstitutionsförändringar, men vi tror att det kommer snarare att handla om formella eller kosmetiska justeringar som inte kommer att förändra systemet i grunden. Может быть, есть какие-то вопросы, я не знаю, какой формат. Finns det kanske några frågor, så svara gärna på dem. Tack, Vola. Den här... Kan inte du ta det på engelska? This... do you understand me in English? A little bit. This negotiations initiative, which has been supported by 700,000 people already on the internet. Is there any real chance of this happening, or is it more a way to show strength when people are afraid to go out on the streets? Но смотрите, сейчас очевидно, что есть несколько задач в этом голосовании. Первое, конечно, это вернуть людям ощущение большинства, вернуть людям мобилизационный потенциал, чтобы они поняли, что ничего не изменилось, что те же тоже количество людей точно так же хочет перемен.
ett syfte med den här aktionen och den här omröstningen som vi har startat, det initiativet, är att ge människor tillbaka känslan av att de befinner sig i majoritet och att det kan mobilisera människor. Det är en väldigt viktig, ett väldigt viktigt syfte med den här aktionen. Перехватить медийную инициативу, поскольку вот последние пять дней Лукашенко отсутствует в медийном поле в Беларуси. Det är också ett sätt att ta över initiativet i den politiska diskussionen. Vi ser att under de senaste fem dagarna nu har Lukashenko i praktiken inte varit närvarande i den politiska diskussionen. И также это активизировать наших международных партнеров ООН, ОБСЕ и другие площадки для того, чтобы они более были активны и решительны в своих действиях по переговорному процессу. Det handlar också om att väcka och aktivera våra aktörer i omvärlden, FN, EU, att de ser att det händer saker och att de uppmanas att delta och verkligen på allvar främja en dialog. Пока я нахожу эту инициативу достаточно успешной, и я думаю, что те компании, которые в поддержку этой инициативы будут проводить и остальные политические субъекты, и Координационный совет, там, и НАУ, они будут тоже как бы в продолжении этой темы ее развивать, и мне кажется, что как раз тему переговоров мы поднимаем в медийном пространстве. Hittills så tycker jag att den här aktionen känns väldigt lovande och framgångsrik, och jag är säker på att andra aktörer nu inom koordinerande rådet och inom demokratirörelsen kommer att fortsätta att utveckla det här initiativet och på olika sätt få det att bära frukt. Здесь, конечно, есть одна проблема. Это Александр Лукашенко, который навряд ли лично согласится участвовать в переговорах. Ett problem är naturligtvis Alexander Lukashenko själv som knappast kommer att gå med på att på något sätt sätta sig vid förhandlingsbordet. Но наша задача продолжать создавать ему такие условия, чтобы он чувствовал, что он просто у него нет выбора, да, и со стороны Российской Федерации, чтобы было давление со стороны Евросоюза, со стороны США и со стороны гражданского общества. И если даже Александр Лукашенко лично не садится за стол переговоров, то его представители обязаны будут на какой-либо из площадок встретиться и начать диалог. Men vår uppgift nu, det ser vi som att fortsätta trycka på och skapa en situation där Lukashenko helt enkelt inte har något val, där man kräver en dialog från Ryssland, från EU, från civila samhället, från USA, och om nu inte Lukashenko själv är beredd att sätta sig vid förhandlingsbordet så kanske man ändå kan få dit någon företrädare för hans regim. You and the most of the coordination council, the ones who are not in jail, as well as Svetlana Tikhanovskaya herself, you were forced into exile after the elections. Is this difficult for you to engage actively with the situation in Belarus from exile? Пока нет. Трудно не быть в Беларуси, но учитывая то, что мы поддерживаем, ну, большинство активистов там белорусской крестьянской демократии и члены координационного совета, они находятся в Беларуси, то, конечно, вся информация там оперативная о том, что происходит, есть каждый день. Det är förstås tungt att inte vara i Belarus, men vi har våra vänner i Kristdemokratiska partiet som jag företräder och i koordinerande rådet som finns på plats i Belarus, som förser mig med information, så det är ändå fullt möjligt att fortsätta arbeta. Parties. You mentioned your Christian Democratic Party, but there are also others. Have they still to play a role in this drama, or how do you view their part in this? Конечно, смотрите, в Беларуси такое политическое поле создано Лукашенко, что любая политическая партия, которая приходит и набирает рейтинги, какой-то лидер, они все возвращаются, ну, то есть он в том политическом поле, которое есть, очень сложно кому-то выжить, при том, что у Лукашенко есть сильный силовой блок. Лукашенко har skapat ett politiskt system eller politiska förutsättningar där det i praktiken är omöjligt eller väldigt svårt för ett politiskt parti som börjar samla stöd att överleva, för då motarbetas man och drabbas av regimens hårda repression. Och han har ju sin maktapparat till stöd för den repressionen. Да, лидеры, которые набирают серьезный рейтинг, там как лидеры, либо как политические субъекты, они оказывают
либо в тюрьме, либо впервые там за всю историю Беларуси выдворяются из страны. Есть примеры, когда Лукашенко убивал своих оппонентов. Den politiker som börjar skaffa sig en sådan popularitet att han utgör ett hot mot Lukashenko hamnar i fängelse eller jagas ut ur landet, och vi har till och med sett i historien hur den sortens politiker har mördats av regimen. Я думаю, сейчас задача Лукашенко, конечно же, подавить любую активность и, может быть, на продолжать имитировать или там иметь такую марионеточную оппозицию, которая ни на что не влияет и никаким образом не может участвовать в процессах. К сожалению, он хочет вернуть там, не знаю, страну в какое-то предыдущее состояние и не понимает, что произошло с обществом. Лукашенко har ambitionen att kväsa all aktivitet, all opposition. Han försöker skapa en sorts marionettopposition när han imiterar en politisk process, och i grunden så vill han återföra landet till en situation som var tidigare. Han förstår inte att någonting har förändrats i samhället. Но на самом деле это очень плохой путь, поскольку оппозиция всегда является сдерживающим фактором, и когда оппозиции в стране нет, Лукашенко и система будут совершать все больше ошибок, поскольку их некому будет просто сдерживать. Och det här är problematiskt, för oppositionen utgör ju normalt en återhållande kraft, och när Lukashenko då gör allt vad han kan för att tillintetgöra oppositionen, så öppnar det också för mycket större och allvarligare politiska misstag när inte den här naturliga normala oppositionens motkraft existerar. Также ходят слухи о том, что будут зарегистрированы какие-либо пророссийские партии. Я честно скажу, пока я вообще ощущаю от Лукашенко очень серьезный страх, и у меня вообще нет никакого ощущения, что кто-либо вообще будет зарегистрирован, потому что мне кажется, он сейчас боится любой активности. Det går rykten nu om att man håller på att skapa någon form av proryska partier, men jag tvivlar faktiskt på att Lukashenko kommer att låta det ske också. Han präglas av en väldig rädsla för all form av politisk opposition eller politisk aktivism. Paula, I think we will bid you farewell and thank you for your participation and good luck to you and the Coordination Council. Thank you. Tack. Så, nu har vi hört våra gäster från utlandet. Volla Kavalkova från den belarusiska oppositionen, som hon är med i presidiet för Svetlana Tsikhanovskajas samordningsråd. Och dessförinnan hörde vi Harry Hummel från nederländska och europeiska Civic Solidarity Platform. Som jag sa tidigare, så har vi även här på plats i ABF-huset en panel bestående av Lana Willebrand från Union to Union, Dimitri Wasserman från föreningen Sveriges Belarusier och Martin Uggla från Östgruppen. Och jag som modererar heter Tobias Ljungvall och jag kommer också från Östgruppen. Nu har vi hört våra utländska talare. Vad har ni för reflektioner så här efteråt? Dimitri kanske? Ja, jag håller med det mesta vad Olga sa. Jag tycker dock att, eller hon sa också att det finns inget hopp att Lukashenko ska gå med på några förhandlingar. Det kanske är att hans närmaste män går med på det. Men Lukashenko själv, alltså om vi lyssnar på honom, om vi lyssnar på hans värdegrund, då är han människa som är mycket djupt övertygad att demokratin är ondska. Mm. Han är säker att det måste finnas en stark ledare, eller som han säger, stark makt. Och den ledaren måste ta fullständig makt och fullständig ansvar. Det är det som på tysk kallas för Führerprinzip. Ja. Vad heter det, sa du? Führerprinzip. Ja. Och det går inte att förhandla med honom om demokratisk transformation, för hela demokratisk transformation för honom är anatema. Ja, och du tror inte att han kan pressas att förhandla? Jag tror inte att han kan pressas att förhandla. Han, han kan pressas av hans närmaste människor att avgå. Mm.
Lana. Och för det behövs ett mycket, mycket starkare tryck från omvärlden. Ja. Och kanske från samhället också, än vad vi har sett hittills. Och från samhället. Och för det som samhället utgör idag är en tryckkokare. Ja. För, precis som Volga sa, alltså att det kan blåsa upp när som helst. Kanske när regimen minst förväntar det. Ja. Kanske inte på torsdag. Nej. Det kommer säkert att finnas ett försök att gå ut och demonstrera, och det kommer att kväsas med oerhörd grymhet, för han redan förbereder opinion att han ska inte ske några medel när folket går ut. Men det kommer säkert att blåsa upp, för precis som Olga sa, alltså proteststämningen försvann inte. Den trycktes ner. Folk känner sig alltså mycket terroriserade, alltså de sitter rädda i sitt eget hem, för folk arresterar folk, de griper folk i deras egna hem för precis vad som helst. Alltså det räcker att det syns ett flagga alltså genom fönster, alltså kanske inte i fönster. Förut grep de människor om man såg en belarusisk flagga i fönstret. Nu alltså om man kan alltså genom fönster någonstans i rummet se en flagga, så bryter de sig in och kommer i lägenheterna. Så, ett tecken på fortsatt protestvilja som vi ser är ju det här initiativet för en förhandling, internationellt medlad förhandling, som nu redan efter några dagar har fått stöd av 700 000 via internet. En annan potentiell tryckkokare är ju de statliga fabrikerna som i höstas såg ut att vara kanske på gång att gå ut i något slags generalstrejk. Lana, du arbetar som sagt för Union to Union. Du är dessutom själv från Belarus, kan vi tala om för tittarna. Vad tror du om den fackliga rörelsen och arbetarna och deras roll i det här? Jag kanske kan börja med att säga att även om den här protestkänslan var så starkt i augusti och så visuellt tydligt, den har inte blivit mindre nu. Även om den inte syns. Den har kommit i helt andra former. Och de här formerna är faktiskt mycket bättre än de som varit i augusti. Hur då? De är mycket bättre för att det är augusti vi sett den här spontana rörelsen. Ja? Den här känslomässigt starka uttrycket. Det som händer nu, det är långsamt, försiktigt, diskussion. Det är uppbyggandet av nytt samhälle. För att, vad händer i strejkkommittéer? Det är folk sitter där och diskuterar hur de ska agera. Ja? De kommer fram till nya strukturer. Ja? De lär sig att organisera, de lär sig att höra varandra. Ja? De lär sig att föra diskussioner. Det är den här demokratiska gräsrotsrörelsen som kommer att växa fram. Det är det här är liksom grund för det nya samhället. Sen också vi kan säga så här att i augusti så var den här arbetarrörelsen, och jag säger just arbetarrörelsen för det var ju fabrikerna, ja, som kom ut så tydligt. Den var så viktigt för samhället för att visa den att det är alla samhällsgrupper är ute. För tidigare vi har ju sett att det var kanske studenter som protesterat eller den här utbildad middle class så att säga. Men tillsammans med fabrikerna så kunde vi se att ja, hela samhället är redo för en förändring. Idag, den här känslan av samhället har flyttit kanske tillbaka från gatorna till bostäder. Det är där organiseringen äger rum. Och Olga har också nämnt att den här lokala samhället organiserar sig. Och den här organiseringen, var folket bor, är lika viktigt som på arbetsplatser. För där också samlas man med olika åsikter, olika inkomster kring sina innergårdar, också diskuterar, nätverkar, gör gemensamma aktioner. Så liksom, jag skulle liksom verkligen påstå att det är nu att det nya Belarus växer fram. Och det är den processen är kanske viktigare än oavsett vad som händer den 25 mars.
Ja? Och det kanske spelar inte så stor roll vad Europeiska unionen kan göra eller USA. För det kommer ske i Belarus. Klart att vi kan stödja och hjälpa till, men det är den här långsamma, osynliga uppbyggnaden av nytt samhälle som är så viktigt. Mm. Martin Uggla, långsiktigt stöd till ett nytt samhälle eller civilsamhälle, det har vi talat om ganska länge nu när det gäller Belarus, eller hur? Absolut, och det är jätteviktigt, och jag håller ju med om att det är förändringen måste komma inifrån. Det är det belarusiska folket som måste bygga sin framtida fungerande stat och sin demokrati. Men det handlar ju också om, det här handlar också om vad som sker just nu och den repression som äger rum. Och jag tror att omvärlden faktiskt kan spela en roll för att påskynda den utvecklingen trots allt. Mot en demokrati, mot en fungerande rättsstat. Och det kan man göra genom att dels genom att stötta de här processerna såklart med stöd, ekonomiskt stöd inte minst, men också genom att ge politiskt stöd till alla de här sorternas olika initiativ, och samtidigt på andra sidan då vara väldigt tydlig i sitt avståndstagande gentemot regimen när man begår övergrepp. Att ge ökad legitimitet till de aktörer som förtjänar legitimitet. Och då handlar det om företrädare i demokratirörelsen som ska visa ett folkligt stöd. Inte som kontrast då gentemot mot Lukashenka till exempel, som man bör vara väldigt tydligt tvärtom om att han inte har någon legitimitet som ledare. Så det finns saker som man kan jobba med från omvärlden. Man kan jobba med sanktionsinstrumentet, man kan på olika sätt öka trycket mot regimen och samtidigt då parallellt jobba med olika stödåtgärder. Just för att påskynda utvecklingen. Jag tror som sagt att förändringen måste komma inifrån, men den kan påskyndas. Den kanske kommer att ta lång tid ändå, men den kommer att ta ännu längre tid om man inte får det här stödet från omvärlden. Vi har faktiskt fått in en tittarfråga, om man får kalla det så. Och det är någon som undrar hur proteströrelsen samordnar sig. Lana, du pratade lite grann om det, och vi har hört även från Bola Kavalkova. Det verkar ju vara ganska fragmentariskt just nu. Men det är nog inte. Det skulle jag nog inte säga. För att de, till exempel olika gårdar i olika städer, de samordnar sig i en väldigt komplicerat nätverk, ja, av människor som håller kontakt och som gör gemensamma aktioner. Ni har hört att till exempel Volga Kavalkova, hon nämnt att nu på fredagar går man ut i svarta kläder. Med röda band faktiskt. Och det var en av sådana gårdarna som kom på idén. Och den spridit sig blixtsnabbt. Nu gör det alla. Och det är också ett tecken på att det finns den där horisontella samordningsrörelsen. Ja, som inte samordnas av ledare. Och det är det kanske som är mest intressanta. Att det krävs ingen just ledare i sin ledarskapsroll. Ja, för att de där idéerna skulle uppstå och spridas. De uppstår ganska organiskt och sprider sig också ganska organiskt. Och varför händer det? Varför är det möjligt? Och jag tror just för att vi har ju arbetat tillsammans med civilsamhället under alla dessa år. Och det är frukt av den där starka ansvarstagande som vi ser idag. Många goda idéer föds och de sprids. Tack vare också den teknologiska utvecklingen som inte funnits tidigare. Men vi kan ju också säga att fackföreningsrörelsen är samordnad. Strejkkommittéerna är samordnade. Och Svetlana Tichanovskaya också och hennes stab gör en rätt så bra arbete att liksom sprida idéerna som finns och som funkar. Så jag skulle nog påstå att de i Belarus, de har tillräckligt med samordning för den här fasen som behövs nu. Frågan är kanske mer hur samordnade är vi här i Sverige och i Europa. Och då om vi pratat lite tidigare om sanktioner, räcker det?
Jag tror inte att vi kan liksom med rent samvete att säga ja. Nej. De nuvarande sanktionerna precis, räcker inte, menar du? Ja, de räcker ju inte. Och vi, då talar vi om riktade sanktioner mot riktade ett antal sanktioner. Regimföreträdare som inte får komma hit, och har de några pengar eller tillgångar här så blir de frusna. Precis, men det kommer upp nästan varje månad uppgifter om att Europeiska unionen genom banksystemet, ja, statsobligationer, eller genom stora inköp i stora företag stödjer regimer fortfarande. Jag tror att du, Dmitri, kan berätta fantastiska historien Systembolaget, som är helt, liksom, man skäms. Men och den här, jag tror att vår första gäst har nämnt Yara, det stora norska företaget som med som samarbetar med Kali, Belarus Kali. Och den här norska företaget har nu försökt att tillämpa sitt ansvar och verkligen se till att mänskliga rättigheter och rätten till strejk efterlevs på Belarus Kali. De har varit med på besök flera gånger. De försöker förhandla med företaget, men resultaten syns inte än. Så strejkkommittéerna är väldigt besvikna, ja, och kräver att Yara avbryter kontrakt. Men det är inte så enkelt heller. Yara är alldeles för ensam. Om det skulle vara tiotals företag som avbrutit sina kontrakt så skulle det kanske gå. Nu ser vi liksom exempel av vissa företag som försöker, men det finns ingen väg framåt som är tydligt. Och där tycker jag är lite brist på liksom vår sidan, att vi har inte varit tillräckligt tydliga, även som civilsamhälle, att kräva på den här så kallade human rights due diligence när företag tar sitt ansvar om mänskliga rättigheter i arbetslivet och i sina leverantörskedjor. Vi har brustit i det och nu ser vi resultat både i Belarus och i Myanmar och på andra ställen. Du vill ju uppenbarligen se ett hårdare ekonomiskt tryck mot Lukashenko-regimen. Och du nämnde Systembolaget som har börjat importera sovjetisk champagne som tillverkas i Minsk. I december, precis. Dålig timing kan man tycka. Jag skrev själv för något år sedan till ett svenskt bolag i pappersmassabranschen som samarbetar med ett pappersbruk som då höll på att byggas eller nästan var färdigt i Svetlahorsk och som det var stora miljöproblem kring. Och frågade hur de såg på det då. Fick inget svar. Idag kanske jag hade fått det efter det som hände i höstas, så temperaturen är mycket högre i de här frågorna. Vad tror ni om möjligheten att sätta ekonomisk press på Lukashenko och hans regim, Dmitri och Martin? Jag tycker att det är oerhört viktigt, för precis som man sa några gånger, sanktioner som finns nu, de är otillräckliga. Alltså inte ens riktade sanktioner är inte tillräckliga, för de täcker inte domare som sätter drakoniska straff på människor och dömer politiska fångar. De täcker inte säkerhetsapparaten, de täcker inte propagandaapparaten som ser fruktansvärda saker på TV, alltså att helt enkelt att människor ska dödas och avrättas, att de är fascister som måste dödas. Alltså de rektorer som avskedar studenter som protesterat, men även ekonomiska sanktioner är oerhört viktiga, för de som är kvar på Lukashenkas sida är hans säkerhetsapparat. Och den är otroligt dyr. Alltså han måste helt enkelt köpa säkerhetsapparatens lojalitet. Han har inte befolkning på hans sida längre, som han hade för 25-27 år sedan. Nu måste han ha stöd av människor med vapen. Och han är mycket väl medveten om det. Han talar väldigt ofta inför dem och han säger att han ska sitta kvar tills sista kravallpolis säger till honom att avgå. Och man måste ta bort den där penningsflödet till hans regim. Och det som är intressant är att belarusierna idag är redo att stödja det. Väldigt länge sanktioner var anatema för oppositionen. Alltså att man vill inte prata om det, för man trodde att Lukashenko ändå har folkets stöd.
Man var rädd att göra sig impopulär genom att förorda sanktioner. Ja, och man ville inte straffa folket. Man tänkte att man behövde alltså upplysa folket och driva politiskt arbete så att en vacker dag folket vaknar och säger nej till Lukashenko. Mm. Efter sommarens val så det är solklart att Lukashenko inte har folket bakom sig. Och att folket faktiskt är redo att lida igenom sanktioner. Det kan man införas med cancerbehandling. Alltså att man måste lida igenom kemoterapi för att sedan leva livet. Mm. För Svetlana Tikhanovskaya, hon gjorde en omröstning om Swift bortkopplande. Oh. Och 400 000 människor röstade på plattformen Golas. Det är samma plattformen där man gör röstning nu. Och 64% röstade för att koppla bort Belarus från Swift. Då. Och då är det det som kallas för atombomb av sanktioner. Alltså det är tuffaste sanktioner som kommer att drabba hela befolkningen. Ja. Och ändå människor är redo att lida igenom även det för att bli av med regimen. Okay. De här kategorierna som du nämnde på domare, propagandister, säkerhetsmän och så vidare, de har ju varit med förut i tidigare sanktioner innan 2015 när listan var betydligt längre än vad den än så länge är idag. Mm. Så var ju de med på de här sanktionslistorna. Och det är väl inte omöjligt att de kommer tillbaka dit snart. Men du vill gå längre och även inför, denna gång införa ekonomiska sanktioner som tidigare är ett oprövat kort ändå mot Belarus. Det fanns slutet av 00-talet tror jag, mitten av 00-talet så drabbades Belarus av, eller straffades med försämrade handelspreferenser eller uteblivna handelspreferenser på grund av att man inte respekterade fackliga rättigheter. Men i övrigt så tror jag inte att man har någonsin tillämpat ekonomiska sanktioner mot Lukashenko-regimen. Martin, vad säger du? Men efter presidentvalet 2010 så använde man lite grann av de här riktade sanktionerna just mot affärsmän då, och mot vissa Lukashenka-nära företag. Så man snuddade ju vid ekonomiska sanktioner. Mm. Och man hotade faktiskt från EU då om att vidga det till att påbörja en mycket mer bred sanktionsregim med ekonomiska inslag. Många hävdar att det var en av dem, att just det hotet om sanktioner faktiskt var någonting som fick regimen att bromsa in repressioner lite grann och att släppa några av de mest profilerade politiska fångarna just då. Då pratar vi om 2012, 2013. Men man har ju aldrig gått till verket med någon sorts bredare sanktioner. Och då handlar det just om den här rädslan också att kanske spela regimen i händerna så att Lukashenko kan mobilisera någon form av motstånd mot omvärlden, även att man sluter sig mot omvärlden. Men jag tror också att någonting ändå har förändrats i det belarusiska samhället nu. Så jag tror att en ekonomisk kris i Belarus till följd av ekonomiska sanktioner, jag tror ändå att väldigt många skulle lägga ansvaret på regimen och inte så mycket på omvärlden. Så jag tror nog också att man kan bli tuffare och åtminstone rikta in sanktioner mot några centrala statliga företag som spelar en väldigt stor roll för den belarusiska ekonomin inom oljesektorn till exempel. Hur tror ni att det här skulle verka? Skulle regimen stå emot tills den så att säga faller, eller skulle den börja ge efter lite grann som den då gjorde 2012 kanske? Ja, min prognos är att man skulle faktiskt ge efter lite grann och kanske försöka lindra repressionen för att få omvärlden eller EU i det här fallet då, att backa från sanktionerna. Och det där är ju också en liten fälla som man riskerar att gå i. Och det gäller ju inte bara i perspektivet av ett införande av ekonomiska sanktioner, utan det gäller överhuvudtaget den sanktionspolitik som man har infört nu och som man har haft tidigare i omgångar. Där jag tycker att man har backat alldeles för tidigt och avskaffat de här sanktionerna innan några substantiella förändringar har ägt rum. Och jag tänker på både Harry Hummel och Volja Kavakova pratade här också om känslan av att uppmärksamheten minskar, intresset minskar för det som sker i Belarus. Och det finns också då en risk att
att man på makthavarnivå inom EU tappar intresset och tappar liksom ambitionen att hålla trycket upp mot regimen. Och så går det en period och det kanske inte syns lika mycket repression, lika mycket våldsamheter. Och så drar man tillbaka de här sanktionerna, precis som man har gjort tidigare. Som man gjorde 2015-16. Som man gjorde 2015-16 och som man gjorde även 2008-9. Alltså bara något år inför presidentvalet 2010. Så det här har vi sett gång på gång. Men det som faktiskt är hoppingivande i det här sammanhanget är att man för första gången nu också har varit väldigt tydliga med att underkänna presidentvalet och underkänna Lukasjenkos legitimitet. Man har varit tydlig med att koppla diskussioner om sanktioner med ett fritt och demokratiskt nytt presidentval. Och så länge man håller fast vid den tydliga kopplingen så blir det också väldigt svårt, tycker jag, det borde vara i alla fall, att backa från sanktionsregimen, med mindre än att det här villkoret faktiskt är uppfyllt. Lukasjenko har ju pratat om nästa presidentval och att det kan komma att ske kanske tidigare än enligt schemat. Vi vet inte riktigt vad som händer med det. Dimitri, du, apropå det här med att vika eller inte, du nämnde att det kanske fanns folk i Lukasjenkos närhet som var beredda att förhandla med oppositionen. Tänker du på utrikesminister Vladimir Makej? Han verkar vara en lite mjukare person kanske. Nej, jag ska inte nämna några namn. Ja. Jag känner inte några namn. Jag bara misstänker att de måste finnas. För du vet, i grund och botten, jag tror på människornas godhet och rationalitet. Jag vet att Lukasjenko personligen är helt galen. Men han måste ändå omge sig med människor som har någonting kvar i sitt hjärna och sin själ, och som ändå måste fatta att de vill inte leva i Nordkorea. Så nej, jag har ingen inside-information vilka människor skulle avsätta Lukasjenko, men jag misstänker att sådana människor i myndigheterna ändå ska finnas, och kanske till och med i armén. Ja, du hoppas lite grann på en palatskupp då under trycket från omvärlden? Jag tror på det, för till skillnad från till exempel Nordkorea, där folk alltså föddes i Nordkorea och växte upp i Nordkorea. Alltså belarusiska tjänstemän ändå vill åka på sitt semester i Europa och vill handla i Paris och skicka sina barn att studera någonstans i utlandet. Alltså de vill inte leva i isolation. Mm. Så de kanske är okej att vara en del av en grym regim, men de ändå inte vill vara fullständigt isolerade. Mm. Lana, vad tror du? Nej, jag vill faktiskt inte kanske ens prata om det, för att jag tycker att oavsett vad händer där ute på toppen, det är ändå det som sker på den där innergården, det som är på arbetsplatser. Det är den där horisontella nätverkande. Det är där vi ser att det kommer hända. Och jag är faktiskt glad att det inte finns en tydlig ledare som vi pratar inte om Svetlana Tichanovskaya, för att hon har inget program. Ja? Hon är en figur som förenar alla, som ger, liksom lovar en möjlighet till nyval. Ja, så därför är jag så glad att det inte finns en ledare, att idéer uppstår i det här horisontella nätverket. För det är så en demokratisk land kan byggas. För att vi vill ju inte ersätta liksom vi, jag pratar som en belarusier, men alla som är med i den här revolutionen, ja, de vill ju inte bara stötta bort Lukasjenko. Ja. De vill bygga ett demokratiskt land, och det är det som är utmaningen. Mm. Så därför kanske det är viktigt att det tar lite tid, ja, att det inte hänt så helt plötsligt där i augusti. Att det finns lite tid att växa till sig, även om det finns en stor fara i det förstås. Men det där finns hoppet. Dimitri? Jag håller helt med Lana, och jag delar din entusiasm över de horisontella nätverken som byggs. Problemet bara nu är att regimen har transformerats från auktoritär, som ändå till ett viss form av medborgarnas organisation så länge de inte lägger sig in i politik, till totalitär,
som lägger sig in i precis vad som helst. I, alltså i gårdar, i de horisontella kontakter, de stänger de där chatterna. Och jag tror tyvärr att alltså om vi inte trycker på regimet, om Lukashenko sitter kvar, alltså den där nya totalitarismen, den kan bli en slags new normal. Och då får vi alltså jättestora problem med just de där horisontella kontakter som byggdes under våren och sommaren i fjol. Men jag delar fullständigt din analys att de horisontella kontakterna är fantastiska och nya Belarus måste växa ur de horisontella kontakterna. Men jag är mycket, mycket rädd just nu att de kan kväsas. Det är intressant. Då blir en så att säga, den samhälleliga mobiliseringen bemöts då med en statlig mobilisering som resulterar i en ny totalitär ordning. Det vore ju en olycklig dynamik. Vi har två... Ja, Martin. Nej, jag vänder mig ändå lite grann mot det här resonemanget att regimen egentligen har blivit så mycket värre nu. Jag skulle vilja hävda att systemet har sett väldigt likartat ut i de senaste 20-25 åren från det att Lukashenko faktiskt skaffade sig vad man kan kalla mer eller mindre total kontroll över samhället. Vi har sett den här repressionen tillta i styrka då periodvis, ofta i samband med politiska val. Men jag menar för 22-23 år sedan är det nu, så mördades, precis som Volga Kavakova sa, så mördades oppositionspolitiker. Och det finns väldigt tydliga bevis på att regimen var inblandad i det här. Det Lukashenko har varit så skicklig på under hela sin period vid makten, det är att anpassa repressionsnivån till vad som behövs för att kväsa motståndet just vid varje stund, så att säga. Mm. När han måste ta i med extra hårt våld så har han gjort det. Och just nu har han ju känt sig tvungen att göra det. Men jag skulle inte vilja säga att regimen egentligen har gått i någon utveckling mot en mer och mer totalitärt styre, utan det här har funnits, den här potentialen har funnits hos regimen hela tiden. Och det är just därför som det är så viktigt att man från omvärldens sida, från EU, från Sverige, att man förstår att ingenting har förändrats i grunden och att bara för att det blir lite lindrigare repression under en viss period så har inte systemet rubbats. Så den tanken tycker jag är oerhört viktig att ha med sig. Jag såg Dimitris inlägg mer som en prognos för framtiden. Men vi har två frågor som jag har snappat från publiken och en av dem är, finns det ingen Navalny i Belarus? Och den tycker jag vet kort kan besvara med nej. Nej. Finns det ingen sån? Mm. Den andra frågan är, kan Ann Linde och OSSE göra något? Eller OSSE med Ann Linde. Sverige är ju nu ordförande i OSSE så Ann Linde är chef där. Ja, men det kom ju en nyhet idag att tack vare den där aktiveringen av liksom kravet för förhandling så, ja. Och eftersom Sverige har ju ordförandeskapet i OSSE så kommer Sverige väl göra jättemycket för att möjliggöra de där förhandlingarna. Och det är ett viktigt uppdrag. Så jag tror liksom Sverige har säkrat ett riktigt första plats för att kunna påverka. Mm. Och Harry Hummel var inne på Moskva-mekanismen och det är alltså en OSSE-mekanism som man faktiskt initierade då ganska tidigt i höstas och där man bland annat med den här rapporten som producerades inom ramen för Moskva-mekanismen. Dels kunde dokumentera och sätta på pränt väldigt mycket av de övergrepp som har begåtts men också visa på vägar framåt hur man till exempel kan ställa förövare till svars och hur man på olika sätt kan försöka möjliggöra en fredlig övergång då till ett nytt och fritt Belarus. Så där har OSSE en roll att spela och just med tanke på att Sverige är ordförande så är det en uppgift för oss också att verkligen uppmana Sveriges regering att utnyttja den här möjligheten att driva på aktivt. Jag tror också att Sverige kan, eftersom man inte är medlem i NATO till exempel och inte har riktigt samma bindningar som vissa andra länder så kanske man kan uppfattas också som en ganska lämplig
ledande kraft i att få till stånd den här sortens samtal och dialog. Det handlar ju inte om att förhandla och hitta kompromisser egentligen mellan nuvarande regim och opposition, utan det handlar ju om att på något sätt facilitera en dialog mellan de som vill se en demokratisk utveckling trots allt. Håller ni med? Ja, Sverige skulle bli ett fantastiskt facilitator för en sådan dialog. Jag är tyvärr lite skeptisk att regim ska gå med på en sån dialog så länge Lukashenko sitter kvar. Men det är mycket bra att OSSE och Ann Linde var mycket tydliga att de står till förfogande när tiden är inne. Vi har fått ytterligare en fråga från tittarna. Någon undrar om det finns några fria medier i Belarus. Någon som känner sig manad att svara på det? Nej, men Martin kan. Ja, men det finns absolut oberoende journalister och oberoende medier. De verkar under fruktansvärt tuffa förhållanden. Och det har vi sett nu inte minst efter presidentvalet, hur flera har drabbats av repression. Jag tror att det är 11 journalister som sitter som räknas som politiska fångar just nu. Många fler som på olika sätt har utsatts för förföljelse och som riskerar fortsatt rättslig förföljelse. Mm. Men det är ett fantastiskt mod som de här journalisterna visar upp genom att gå ut och rapportera trots att de riskerar då att gripas. Mm. Kontinuerligt. Det finns ju, vi som följer Belarus mer eller mindre, vi har ju faktiskt möjlighet att titta på ett antal webbaserade medier där vi får en bild av någorlunda vad som händer. Och interneten sänkte lyckligtvis trösklar till journalistiken. Alltså, ja. Vem som helst kan vara journalist och det är mycket svårt att kontrollera journalistiken. Och det är därför Lukashenko säger nu att han vill utnyttja kinesisk erfarenhet, alltså att, och reglera internet. Mm. En del av de här medierna, till exempel Polenbaserade Belsat, akkrediteras ju inte i Belarus, och journalisterna utsätts ganska ofta för bötesstraff eller arreststraff. Men fortsätter ändå att fungera. Andra har en registrering, de inhemska helt och hållet, och har en registrering. Kan fungera någorlunda. Nu har den ledande nyhetsportalen Tutbai, blev väl av med den i alla fall tillfälligt nyligen. Men finns ändå kvar, liksom ytterligare några tidningar och andra som verkar på nätet. Om man för 15-20 år sedan såg problemet som att man inte får distribueras i statliga tidningskiosker eller tryckas på statliga tryckerier, så har ju internet liksom gjort det irrelevant. Mm. Så på så vis, och det har också gjort det omöjligt att upprätthålla någon slags propagandakontroll över befolkningen. Håller ni med om det? Ja. Mm. Absolut. Och här är det också väldigt viktigt att det sker ett stöd, eller att kommer ett stöd från omvärlden till de här medierna som faktiskt fortsätter kämpa. Jag tänkte på frågan var uppe här tidigare, och jag tror det var Harry Homel som pratade om Eurovision Song Contest och EBU. Mm. Där man då på goda grunder ifrågasätter hur det belarusiska statliga tv-bolaget kan vara anses vara en lämplig medlem i den här EBU-unionen. Ja. Det har ju förekommit förslag till exempel på att Belsat då skulle kunna erbjudas en plats i EBU istället. Ja. Jag vet inte hur realistiskt det är, men det är definitivt, det vore ett sätt att ändå uttrycka ett starkt stöd för de som försöker göra en korrekt medierapportering så som Belsat. Ja. Vi har bara ett par minuter kvar innan detta seminarium är över. Vill ni säga några avslutande ord om vägen framåt för friheten i Belarus? Ja, nej, men jag börjar, vi går runt. Ja, vi kan börja så. Ja. Nej, men jag vill att liksom våra lyssnare ändå tänker på den fredliga revolutionen. Det är för att den är just fredlig och det är just revolution, för det är ett nytt samhälle som håller på att födas. Visar på vilket liksom kreativt, starkt, välorganiserat folk, ja, som vi har som våra grannar. Och vars utveckling nu hejdas. Ja, av den politiska regimen. Och det är också, det är både förfärligt, men samtidigt det är liksom, det ger hopp för demokrati även i många europeiska länder. Så jag tror att vi kommer att lära oss mycket av Belarus, av det som händer där.
Och jag hoppas att det kommer gå bra. Mm. Jag skulle vilja uppmana alla att fortsätta engagera sig i Belarus trots att det finns inga snygga bilder. För när alltså hundratusentals människor gick ut på gator, när det gick, då på något sätt stimulerade det engagemang även i Sverige. Just nu måste man förstå att folket inte pacificerades. Så om man engagerar sig så försöker man inte hjälpa dem som inte vill bli hjälpta. Alltså folk fortfarande vill bli hjälpta. Protestviljan försvann inte. Den undertrycktes. Men vi som kan fortsätta att protestera. Vi som kan fortsätta att höras. Och inte minst våra vänner här i Europa och i andra länder. Måste fortsätta göra det. Ska inte ge upp bara för att det är tryckkokartist. Mm. Nej, men ett intryck är ju just att det blev inte en sån snabb förändring som kanske många hade hoppats. Men jag tror också att man är ändå på rätt väg även om det kommer att ta tid. Och man pratade ibland om vikten då för det belarusiska folket att hålla ut, att fortsätta, att inte låta sig passiviseras igen. Men den uppmaningen gäller också, tänker jag, till oss i omvärlden att hålla ut och som du säger, att fortsätta engagera sig och att veta att det finns saker som var och en av oss faktiskt kan göra. En politiker på högsta nivå kan arbeta med de redskap som står till dens förfogande. Men också vi människor, gräsrötter som finner oss på marken. Vi alla kan göra någonting, vare sig det handlar om att uttrycka sin solidaritet med ett brev till en politisk fånge eller att på andra sätt engagera sig, sprida information, prata med varandra för att tillsammans med den belarusiska demokratirörelsen faktiskt hålla ut och fortsätta då den här, som det verkar, ganska långa och långsiktiga kampen mot det Belarus, det fria Belarus som vi vill se. Tack Martin Uggla från Östgruppen och tack till Dimitri Wasserman från Föreningen Sveriges Belarusier och tack till Lana Willebrand från Union to Union. Och därmed så avrundar vi kvällens seminarium om vägen framåt för frihet i Belarus. Tack till er som har lyssnat.